Blir den bra? Ja. Åh, vilken stor blomma. Får man plocka de här blommorna? De? Ja. Ja, det är ingen som märker om man tar två stycken, va? Du kan... Det finns många kvar. Du kan ju säga att du ska ge dem till din storebror om någon frågar. Han gillar blommorna. De här blommorna. Gör han det? Ja, han gillar dem. De är väldigt fina. Och han sätter en sån där i muggen. Ja, så att de inte dör. Ska det vara vatten i också? Ja, det måste vara vatten. Blommor... betyder det måste vara vatten. Ja. Annars kommer de att dö. Ja. Men åk, pappa. Ja, vi ska åka nu.